häktade dubbelmördaren kan dömas till livstid. Försvarsadvokaten, han hade förberett sig. Dubbelmördaren Fabian Cederholm häktades igår den 23 mars för dubbelmordet på Malmö Latin. Enligt hans advokat Anders Elisson kan det ha funnits risk för att fler kunde ha drabbats av Fabian Cederholms mordraseri. Det hade kunnat bli fler om fler hade dykt upp vid just det tillfället. Då hade risken varit uppenbar att han hade fortsatt. Larmet från Malmö Latinskola kom klockan 17.12 i måndags. Polisen hanterade det omedelbart som en pågående dödligt våldssituation. På tredje våningen fann poliserna två mycket allvarligt skadade kvinnliga lärare och 18-åringen som greps klockan 17.22. Advokat Anders Elisson vill inte gå in på vad som kan ha varit motivet till våldsdådet, men tror att det kan vara kopplat till socialt utanförskap. Vi har enligt advokaten inte kommit fram någon som helst koppling till tidigare skoldåd. Han har inte berört det. Han har inte blivit inspirerad av det. Det här är enbart knutet till honom själv, säger advokaten. Advokaten talar om en triggerpunkt kort tid före dådet, men vill inte gå närmare in på vad det var. Det är något polisen kommer att utreda närmare, framhåller Anders Elisson. Den kan få en avgörande betydelse för hur man ska se på motivbilden, sa han. Dådet är planerat, men planerna ska inte ha någon koppling till skolan. Ändå blev enligt advokaten 18-åringens mål att gå till attack mot någon eller några vuxna på sin skola. Han erkänner mord i båda fallen här då, och har ju lämnat en redogörelse som så att säga inte lämnar några som helst tvivelsmål på gärningsmannaskap och tillvägagångssätt, så att polisutredningen i den delen kommer att vara tämligen enkel, om jag uttrycker mig på det sättet, utan nu är det mer och försöka förstå varför detta hänt. Va? Men gärningsmannaskapet är ju fastställt och klart. Paragraf 7, undersökning. Vad innebär en sån? Jo, det innebär, förr sa man lite sådär, lite halvslarvigt att man talar om en liten sinnesundersökning. Och det är väl mer, den adekvata benämningen är alltså att det är en utökad personutredning. Där man egentligen prio 1, den som undersöker min klient här, ska ta ställning till om man ska gå vidare med en utökad rättspsykiatrisk utredning. Först som att det var en liten sinnesundersökning, men det är ett ganska förlegat uttryck idag, utan det är en utökad personutredning, det är adekvata uttryck. Han är ju 18, men de här straffungdomsrabatterna har ju tagits bort ganska nyligen. Kan det bli så att om han blir dömd att han kollar på livstid då? Det är ju han har ju åldern inne för det, så att säga. Och påföljdssystemet är ju ändrat på det sättet, så att så är det. Malmö har varit hårt drabbat av skolattacker, och på 7 månader så har 3 allvarliga skoldåd skett i Skåne. I augusti 2021 knivhögg en 15-årig en lärare på en högstadieskola i Eslöv. Utredningen har visat att han hade planer på att utföra ett dåd med ett stort antal dödsoffer. I januari skedde ett nytt dåd på en gymnasieskola i Kristianstad där en 16-årig pojke knivhöggs och en lärare skadades lindrigt. En 16-åring som nu sitter häktad har erkänt att han utförde dådet. Dubbelmördaren Fabian Cederholm ska nu genomgå en så kallad paragraf 7-undersökning. En liten sinnesundersökning för att utreda om han led av en psykisk störning när morden begicks.